Från Ryssland har Sverige mer eller mindre öppet varnats för att söka ett medlemskap i försvarsalliansen NATO. Очевидно, что присоединение Финляндии и Швеции к НАТО, являющееся в первую очередь, как вы все прекрасно понимаете, военным блоком, имело бы серьезные военно-политические последствия, которые потребовали ответных шагов. Men det pågår också redan nu flera påverkanskampanjer på nätet från den ryska staten som vill styra den svenska opinionen i NATO-frågan. Det är enligt en granskning som det globala säkerhetsföretaget Sofen Group gjort åt TV4-nyheterna. Det är absolut någonting som man ska vara medveten om som svensk, att Ryssland testar det här och försöker se hur, på vilket sätt de kan påverka konversationer på sociala medier framför allt. På flera sätt planteras budskap i Sverige via ryska statskontrollerade medier men också via olika sociala mediekonton som är förprogrammerade för att förstärka planterade budskap, så kallade bot accounts eller bottar. Vi har en AI och machine learning model som vi har tränat på att se och kategorisera vissa indikationer på att det är ett bot account och hur ett ryskt bot account beter sig, och med en hög confidence level så har vi identifierat bottar som vi härleder till ryska bottfarmar i tredje land. Säkerhetsanalytiken Molly Saltskog har också sett hur särskilda kampanjer riktar sig till grupper som invandrar till Sverige från Balkan och Mellanöstern. Konspirationsteorier om hemliga NATO-baser i Balkan och krigsbrott som har begåtts i Balkan och i Mellanöstern. Och då spelar på folks känslor som kanske har upplevt krig tidigare, och att det då skulle vara NATOs och USAs fel. På Myndigheten för psykologiskt försvar ser man också att påverkanskampanjerna har dragit igång, och de senaste 2 veckorna har aktiviteterna från ryska staten ökat. NATO-diskussionen i Sverige och Finland är en trigger, och det är det vi ser också i de narrativ som man sprider i de här kanalerna som då är kontrollerade och styrda av den ryska staten. Men hur kan ni vara så säkra på att det är ryska staten och inte bara åsiktsuttryck från människor som har en åsikt i frågan? Det är en jättebra fråga, och då är det så här att vi är en myndighet och vi jobbar fokuserat på att kartlägga olika staters påverkansapparater. Hur det här går till i detalj kan jag tyvärr inte berätta, för då skulle jag ju antagligen hjälpa olika statsaktörer i att dölja sina aktiviteter. Men det är det vi tittar på.